Om du trycker på strömbrytaren på HP-skrivaren och den inte startar finns det några steg som du kan prova för att lösa problemet. Återställ elnätsmodulen och anslut skrivarens strömsladd till ett fungerande vägguttag. Koppla bort strömsladden från skrivaren. Dra ut den andra änden av strömsladden från strömkällan. Om skrivaren har en extern strömförsörjning ska du även koppla bort strömsladden från blocket. Vänta i 30 sekunder och anslut sedan strömsladden till blocket igen. Anslut den andra änden av strömsladden till skrivarens baksida och anslut sedan strömsladden direkt till ett fungerande vägguttag. Ett grenuttag eller överspänningsskydd kanske inte tillhandahåller tillräckligt med ström till skrivaren. Tryck på strömbrytaren. Om skrivaren inte startar, kontrollera strömförsörjningens kompabilitet Skrivaren behöver en specifik mängd ström för att fungera ordentligt. För att undvika strömproblem ska du använda elnätsmodulen och sladden som följer med skrivaren. För skrivare som använder en extern elnätsmodul, strömförsörjningen måste matcha skrivarens specifikationer för spänning och strömstyrka. Den här informationen finns tryckt på elnätsmodulen och kontrolleras sedan specifikationerna som listas på baksidan av skrivaren. Jämför kontakten på strömsladden med färgen och formen på den ingående porten på skrivaren. Om de inte matchar, leta fram den korrekta strömsladden och elnätsmodulen. Återanslut strömsladden i skrivaren utan att tvinga in den. Tryck på strömbrytaren. Om skrivaren fortfarande inte startar går du vidare till nästa steg. Om elnätsmodulen inte fungerar kan du hitta en ersättning i HP Parts Store. Gå till parts.hp.com och skriv in delen, produkten eller serienumret som finns på elnätsmodulen. Om det inte finns någon ersättning tillgänglig går du vidare till nästa steg. Lämna in skrivaren för service om problemet kvarstår. Kontakta HP för service och garantialternativ. Klicka på fliken Spellistor på YouTube för att hitta HP-videor på andra språk och sök i vår kanal för att hitta officiella HP-supportvideor.